tänk dig, du kommer till LA, det här är första gången du är där, du står mitt i Hollywood. Är det första gången du är i LA? Första gången jag är i USA, nej förlåt, jag hade varit i Miami en gång innan, några år innan, det hade jag glömt bort. Men det var inte med musik. Det var inte musik, det var mer vi bodde fattigt i ett hostel och grejer, så det var inte samma sak. Nu, du vet, vi har en driver, vi bor på The W, alltså jag är redan fascinerad, det är som att hoppa in i en film. It's a good life. Så nu, jag kommer till Hollywood, vad ser jag? Alltså såna här stora billboards, de här två, det som de lägger filmreklamer på överallt, alla highways, jag ser bara mitt ansikte. Sherry. What the fuck? Jag tänker mannen, hur har ni så här mycket pengar? Jag tycker det passar, du vet, en riktig tjockskägg passar inte på allihopa. Fattar du? Jag tror jag och Sherry hade passat riktigt tjockskägg. Just det, Sherry, tror du hade passat i typ så skägg? Bro, jag testade den här... Den skallig. Ja. Oh my God. Skallig. Det var en ny filter där du är skallig. På Snap, den är ju... Och sen den lägger skägg på dig också, oh my god. Alltså, vet ni hur pulig jag blev som brud i det brudfiltret på Snap? Wallah, han är fin, fattar du? Amir blev fett söt i den faktiskt. Jag tror han liknar sin syster jättemycket. Alltså kör vi nu eller? Ja, 100%. Okay. Men jag gillar sånt, fattar du? Sen jag tar det som är fetast. Kolla. Någonting, för nu, du snackade om, du bara gick igenom Insta, sen jag kom att tänka på. Har du någonsin stalkat någon och råkat gilla något? Det händer jätteofta. Seriöst? Från ditt vanliga konto? Ja. Och jag är skitdum, du vet ibland när du ska så här, lurka på grejer som, alltså så här, stories, du verkligen inte vill. När det är någon drama, sen någon lägger upp något på story. Jag är idiot, jag går in från min, kolla. Så helt plötsligt jag ser en screenshot. Oh my god, Sherry, jag har sett min story. Oh my god. Hur många fake-konton har du på Instagram? Jag vet inte. Har du många fake-konton på Insta? Alltså hur menar du? Alltså såna stalker. Nej. Såna stalker-konton. Alla har en som heter nej men jag har en faktiskt. Men grejen är... Vad heter den? BB on the Dizzy. Kolla, hon la ut det på jag skiter i, jag använder knappt det. På gud, alltså jag glömmer att gå in på den. Alltså jag går in och kollar från min vanliga ändå. Så jag är klumpig. Men jag hade en som var skitnice. Som jag la upp bilder på allting. Det heter Magic Molecule. Men jag tappade bort koden till den. Så jag kan inte gå in på den längre. Och den var fire. Khalas. Shoutout till Samsung S-Galaxy. Shoutout till Samsung S-Galaxy. Det är faktiskt riktigt bra mobil. I alla fall. Jag tänker en sak för att som jag tycker är riktigt coolt. Sherry, du har alltid varit den, i alla fall från hiphop R&B sidan, som har haft kollaborationer overseas. Stormzy, Kelani och nu på det senaste är Nines. Missar jag någon? Av de som är ute. Ja, av de som är ute. Jag får inte säga för mycket. Såklart. Och en sak jag alltid undrat hur den storyn gick till. Aldrig igen. Alltså, fan Elias, du var ju där. Tror jag. Var det Stormzy? Ja, du var med på den rösten. Nej men vet du det... Nej, det var det verkligen inte. Men lyssna, jag var den första som träffade. Jag gick på en middag med han och så sa till han, så jag kanske jag kom till studion med dig efter. Du har inte hört riktiga story. Nej. De kom fram. Jag vet vad du gjorde. Jag vet varför du var där. Jag vet den dagen. Men jag träffade inte genom dig. Var jag som spelade din musik till dem till honom? Va? Alltså, han ljuger. Ey! Vad hände med dig? På gud, han försökte ta min historia. Vänta din story. Vet du vad, vi kan ringa han nu och fråga. How about that? Snälla ring. Jag skojar. Jag kan inte störa här. Men i alla fall, jag vet inte hur Elias kom in i bilden. Men jag vet att Elias träffade han en dag. För jag fick höra om det från dem. Men mitt bokningsbolag, jag hade sagt till dem, för de hade bokat honom. Och jag hade sagt till dem, men jag tycker han är fet. Så de bara, okej, men vi ska ta ut honom på middag. Kom du och ditt team, följ med. Man, ditt bokningsbolag är djur. Ja, det var ändå nice, eller av dem. Så vet du, vi var på middag, vi chillade, vi tog dem till Bokeria. Alltså man märkte det här är så här 2 for 2 chips, chicken and chips moden de gillar bara. För det här, alltså alla rörde på sin mat så här. Men vet du, så jag frågade bara, vill ni till studion?
vill ni ut, alltså festa eller vill du gå och lägga dig? För hans spelning skulle vara dagen efter. Han bara, jag vill till studion. Jag bara okej. Jag ringde Leslie. Jag sa fixa studion, fixa beats, allting. Han kom med en hård disk med typ 400 beats. Och sen vi satt där, vi chillade. Och då spelade vi aldrig igen. Och han fastnade, han bara snälla skicka den till mig. Den var redan inspelad ju. Ja, den var redan inspelad. Så han bara snälla skicka den där låten till mig. Jag bara okej. Så jag skickade låten till honom. Så då efter att han hade åkt hem, jag fick också gästa han på hans spelning. När han var här då. Och det var första gången vi körde tillsammans på Slakthuset. Sen så när han hade åkt hem, du vet, ibland typ minst en gång i veckan han kunde skicka snaps när han lyssnar på låten. Och bara jag dör för den här låten. Så han kunde skicka så här screenshots från hans fans bara what is this song? It's amazing. Typ sådär. Sen, alltså det här höll på i 7 månader. Och sen, typ 7 månader vi pratade sådär. Och hade aldrig igen släppts? Nej. Utan jag jobbade på låtarna till mitt album. Så den hade gjorts, men den hade inte släppts än. Sen en dag, min gamla manager kom på genialiska idén. Han bara, fråga om han vill vara med. Jag bara, nej, jag vågar inte. Så jag bara, okej, fuck it. Så jag smsade han, frågade han bara, I would love to. Jag bara, va? Jag bara, nej. Så vi åkte ner dit. Spelade in, vilket var skitnice. Han kom, alltså han skrev sin vers på 5 minuter literally. Kom bara, så vi gick åt och käkade allting. Och sen 1 år senare hörde han av sig och var såhär, tjej, vill du följa med på turné? Jag fattar om du inte kan. Jag var såhär, vadå inte kan? Jag ska. Ja, jag cancelar allt, jag kommer nu. Jag hade en hel turné, vi cancelade allting. Jag var såhär, jag ska följa med på turné. Sen så, men från den första gången, Elias var där också, vet du, från den tiden fram tills idag, alltså alla vi som har umgåtts, Amer, jag, Leslies grabbar, Amers vänner, mina vänner och sen hela deras team och hans grabbar, vi har blivit som familj. Typ varje gång han kommer till Sverige, vi är med varandra. Han kommer på födelsedagsfesterna och allting. För att, alltså det är verkligen en av de mest genuina. Jag kan helt ärligt säga, det där är den snällaste artisten jag känner. Av alla artister jag känner. Av alla. Fast han verkar lite genuin faktiskt. Han verkar lite söt, Stormzy. Du märkt, om man är på fest eller backstage, han är den här som häller upp drinkar till alla och ska ta hand om alla. Och det är sjukt att någon kan vara på sig där hela tiden. För det, till och med jag, sen när jag är på turné, man är på vissa spelningar, man blir trött ibland av att behöva varje dag om och om igen. Och när jag var på turné med han i Europa, alltså det var varje dag. Det var kör, duscha på stället, åk till nästa ställe. Alltså du vet, det är stressigt. Och att han ändå pallar, det är fan mäktigt. Så vet du, jag har alltid haft mycket respekt för han och alla hans grabbar, hur de jobbar. Vet. Vi hade mycket konversationer om hur man kan använda sitt artisteri till att göra andra saker. Förstår så du? Det var mycket så, man lärde sig också. Ja, vi klickade på det sättet att vi var independent, han var independent. Vi satt och berättade om att vi precis hade kommit från, vi hade gjort en hel turné där vi föreläste i olika ungdomsgårdar i hela Sverige. Och han var så fan vad fett, och han var så jag vill starta ett bokförlag så att svarta och bruna människor i England kan släppa böcker. Så det alla de här grejerna, det fanns alltså djupare connection i som bara vänner. Musik. Ja. Så det är verkligen, och han har också gjort mycket för mig, vet du, genom åren, du vet. När jag åkte till London och ska göra promotion, de hör av sig till honom för citat, han svarar alltid, så bara, du vet. Så jag har haft tur som en riktig broder av alla. Shit, ja, för att jag minns när jag lyssnade på Aldrig igen första gången, remixen med Stormzy. Jag kunde inte greppa i min hjärna, det är en svensk låt. Och sen Stormzy är där med sin UK, fattar du? Och det var typ första gången man hade gjort det på det sättet också. 100% var först ut med det här alltså. Så alltså, det, för mig var det bara, det är en sak att vara en superstjärna och sen du tycker om en artist som är ung och up and come, du gillar deras musik. Men det är en helt annan sak att du tar dig tiden att vilja vara del av deras karriär, pusha dem framåt, vara med på deras roll, att ens åka till studion under hela din stressiga dag för att spela in min lilla vers, förstår du? När vi släppte låten, han vill inte ha procent. Samma sak med Kehlani, alltså världens gulligaste tjej. Alltså jag har haft tur, för de stjärnorna alltså, som jag har fått jobba med är på riktigt genuina, alltså snälla, godhjärtade människor. Nines också, alltså alla tre. Jag kan bara säga bra saker om dem. Men nu när du ändå knackade på de dörrarna, jag vill fortsätta där lite faktiskt. Jag är också nyfiken, Kehlani.
Fan, du var där också. Elias han har varit med. Nej, vet ni, för Kehlani, alltså jag ser det så här. Det är kanske enklare en UK-Sverige-kollaboration. USA. Vilka kontakter drog man? Alltså det samma där, för det är också så här, den frågan jag kan få kring det här, det är att folk tror typ att jag har liksom gått och betalat artister för att vara med på min musik. Men alla de här grejerna har kommit av genuina connections med folk. Så första gången Kehlani kom till Sverige, vad var det vi körde på? Någon så här Green Door Project, Elias. Det var Green Door Project, eller hur? Jag uppträdde med Tuai, med Sonny och Isaks gäng. Alltså, jag träffade Kehlani innan på en grej. Exakt. Men det var ingen snack om, jag hann inte nämna studio. Ja, exakt. Utan istället sa jag bara, bror, de är fett snälla. Jag sa inte till dig, jag sa, vem fan var det jag snackade med Amer typ? Och jag bara så här, om ni catchar dem där, de kommer göra någonting. För det sjuka var, hon hade gått upp på scen, sen vi gick upp efter henne. Och jag var bara gäst med en annan grupp som skulle köra där. Så jag går upp och ska köra Tabanja. Vi alla hade balaklavas på, så ingen märkte vem som, det var kanske 40 pers på scen. Så får ingenstans jag tar av mig den och så jag kör Tabanja. Alltså hela stället var kaos. Och hon står längst bak, hon ser det här och blir helt fascinerad. Lägger upp på sin snap, exakt som Storm. Alltså Storm också, det var värsta sjuka grejen. När han var på väg till sin spelning, han sitter i Ubern eller sin taxi och sen Tabanja kommer på radio. Han lägger upp en snap och vad fuck är det här för sjuk låt? Sen Leslie ringer upp han och bara, jag vet du den där låten är? Han bara, vem? Han bara, The Sugar. Han bara, hon ska köra den ikväll med mig. Förstår du? Det var så jag kände mig. Så äkta, samma sak med Kehlani. Efter att hon hade kört, jag står och kör Tabanja och hon ser hur hela stället blir. Så hon la upp på sin snap och bara, yo, this girl is fucking sick, who's this? Typ. Så efter, när jag gått av, våra backstage-rum var så nära varandra. Och då träffade jag på David, hennes manager. Vi pratade, han bara, hey, you're really cool, typ så här. Han bara, du är fett skön, lalala. Han bara, kom. Så jag hälsade på hennes vänner och henne. Han bara, följ med till bussen. Vi satt i bussen, vi satt och pratade. Jag tror att det var då hon var tillsammans med Party Next Door. Så jag antar att hon var mycket i Kanada då. För hon visste mycket om somalier från Kanada. Hon bara, in Canada, the Somalis, they're crazy, they take over. Jag bara, here is the same. så vi bondade över det, vi satt och snackade, lalala. Och sen så var det inget mer med det. Jag tror hon kom tillbaka till Sverige någon gång till. Vi träffades, hälsade, chillade, whatever. Då jag fick träffa Ella May också, för Ella May öppnade för henne då. Och sen hon hade hört, eller hon såg, för S63 började gå viralt. Jag hade ändå big time faktiskt. Och jag hade bättre kontakt med hennes manager David, alltså en av de skönaste människor. Bara genomgod, riktigt så här snäll teddybjörn. Så han hade visat henne och hon bara, jag vill göra remix på den. Hon bestämde sig. Och då, min manager berättade till mig, bara, Kehlani vill kanske hoppa på remix. Och jag var såhär, det här kommer aldrig hända. Och jag hade redan haft såhär hektiskt år. Jag hade gjort promotion i USA, i England. Sen, jag var i Thailand på semester. Det här var 2018. Exakt. Och jag kommer aldrig glömma, jag var i Thailand på semester. Jag sitter i en restaurang. Så jag får sms. Där det står, I got case verse. Check your email. Och jag hade glömt bort, för helt ärligt, jag trodde inte att hon skulle göra det. Så jag kollar min mail, jag ser bara Kehlani remix 163. Alltså, när jag fick höra versen, på gud, jag började jula in i restaurangen. Så där, jag började jula in i det, jag började skrika. Alltså, det var bara, alltså, nej men, och jag tror hon också så här, åkte in och spelade in den under Grammy Week och hon var till och med nominerad. Så i mitt huvud, jag tänker, i vilken värld vill de här människorna som har såna här liv lägga tid på Lilla May? De vet att de inte kommer tjäna pengar på. Men det säger mycket. Alltså, fattar, det säger jättemycket. Så jag ska inte ljuga, alltså, att ha fått göra de här grejerna med artister som jag gärna tycker om, det ger mig rätt typ av bekräftelse. Från en lyssnares perspektiv, jag minns 163 blew up på ett helt nytt sätt. Fattar du? Och det var så fett också. Och jag förväntade inte mig det. Inte så pass? Ingenting. Jag var till och med osäker på om jag skulle släppa den. Alltså jag var såhär, nej. För om du har hört mitt första album, det var mer, alltså, det är såhär, alltså förstår du, det är riktigt R&B skulle jag säga. Och där jag sjunger 163, jag sjunger knappt.
Det var första hype och det, du vet såhär, jag var bara osäker på om det var den lanen jag ville gå. Så jag var såhär, alltså det låg i min mapp som jag har all min musik i typ 8-9 månader. Det var inte ens till det albumet jag jobbade på. Det var inte ens tänkt i den. Jag var såhär, det var bara en låt vi hade gjort som inte skulle bli av. Förstår du? Sen någonstans, jag vet inte, jag fick flippen då. Ja, just det, nej. När jag var yngre, jag hade en jättenära vän, en killkompis som hade gått bort i en crossolycka. Och sen, jag tror det var en typ såhär, jag velade om jag skulle släppa den. Så det här är ju typ 10 år efter. Då hade hans lillebror gått bort. Förstår du? Och det kändes ändå mycket. Han är från Tensta. Och ZE kände hans lillebror också. Han killen som gick bort. Så det blev mer som en familjär grej. Och vi var såhär, vet du vad? Vi gör den här videon. Vi gör den i Tensta och Rinkeby. Låt oss ha en dag där vi kan få hylla våra vänner. Förstår du? Och det var typ det som fick mig att vara down på att släppa den. För jag tänkte, det kan vara nice för orten. Och för det fanns inte så mycket som var direkt peppande, hoppfullt, fattar du? Det finns feta låtar men ingen hade på ett långt tag. Fattar du? Det mesta är mer berättande. Men det finns inte låtar som bara ska vara... Jag är härifrån och vi är feta och sånt. Exakt, alltså du hör ju orden så att jag ser den låten. Det var länge sedan man hörde något så positivt på det sättet. Så jag var såhär, det här kan vara nice. Och det sjuka är, det här var ju också i hösten. Vi släppte den typ slutet av september, tidig oktober tror jag. Om inte var slutet. Men det var direkt en musikvideo, jag minns. Exakt, men det hade varit grått och regnigt i typ en månad. Så just den dagen det blev helt soligt. Alltså det var såhär, alla som var där säger fortfarande, alltså det är typ en av de roligaste dagarna vi har haft. För att vi genuint, alla var där och bara chillade och hade fett kul. Så det var nice. För mig, i mitt huvud, jag var mer, det här är vad stället jag behöver, eller stället jag kommer ifrån behöver just nu. Jag tänkte inte på allt annat, förstår du? Sen att det gick så där bra. Och det kanske just det som gjorde så det gick så bra. Eller hur? Att det var så genuint. Men jag har också såhär, när jag har suttit i intervjuer med typ Fader eller såhär stora utomlands. Det är det de har sagt. Det intrycket jag har fått av amerikaner och engelsmän och sånt. De är såhär, det är sjukt att se en plats som ser ut som en ort. Men du ser människor som, alltså det fanns tjejer med sjal. Det fanns grabbar med bara kläder och grejer. Det finns, men sen finns det fett mycket färger. Jag har på mig helt rosa kläder. Bara att se mörka kroppar i ljusa färger. Se dem lyckliga, glada. Att se ZE stå och rappa när han har massa smaska tjejer bakom sig. Att se mig stå med så här blå vingar när det står grabbar helt svart fullmunderade. Det lämnar en viss typ av intryck, tror jag. 100%. Och videon hjälpte hela den här virala grejen jättemycket på det 100%. sättet, By the way, shoutout OF Benz som ligger bakom denna videon. Det är den enda videon jag har gjort som jag aldrig behövt skicka tillbaka för redigering. Så jag var nöjd direkt från, de är jävligt grymma. 100%. Också det jag fastnade på var remixen lite. För att från en lyssnares perspektiv, 163 kom ut. Och sen, jag minns 2018 sommaren, det var riktigt intressant år för det var starten på det vi har idag. Du vet, rappen, hiphop i Sverige bara börjar bam. Exakt. Och sen kommer en 63 ut och jag bara, Bo Sherry kan göra det här också. Alltså lite mer så. Exakt. Och det var riktigt coolt. Sen Zata kom med riktigt feta bars. Ha respekt för din mamma om du vill havla i Jannah. Och det var riktigt fett. Och sen det går lite tid och sen en remix. Efter den var redan blow up, alltså stor. Så har du Kehlani från USA. Det enda jag ångrar med det där släppet, jag ska vara helt ärlig, det här har jag aldrig sagt på någon intervju. Det enda jag ångrar med Kehlani släppet var att jag inte gjorde om min vers. Jag önskar jag hade gjort en ny vers. Och det var sån onödig grej som jag inte tänkte på då, fattar du? Men jag önskar bara jag hade gjort om min vers. Alltså gjort en ny vers, bara för att ge det också. Fattar du? Nu det blir alltså så här, i mitt huvud idag information kommer att gå så jävla snabbt. Att höra en vers som du har hypat och dens hype har liksom gått förbi. Så att höra halva låten in till hennes vers fortfarande är samma. Det var synd. Och det är såna grejer man kommer på lite efter när man blir bättre på A&R. Men alltså
jag kan helt ärligt säga, alltså jag vet inte varför de här människorna har velat vara med på min musik. Men det är rätt så självklart. Vet du varför? Alltså, det är det vi har snackat om. Det har varit genuint, det har varit äkta. Du vet, samma sak. Vi träffades en gång i Malmö. En gång, via gemensamma kompisar. Och jag minns, jag ska vara ärlig, innan jag träffade dig, jag bara, jag ska träffa en av de absolut största musikerna, artisterna i Sveriges historia. Och jag bara, what the fuck, alltså hur, fattar du? Och jag var så nervös. Va? Ja, 100%. Det var helt chill. Nej, ja men du vet, jag var skitnervös. Det var inte en sån här jobbgrej, vi skulle bara softa, vi skulle följa med. Och det var det jag tänkte, okej, om jag ska typ fixa en mic till dig. Men det var bokstavligt så, ja men kolla, kom backstage. Jag bara, vi har aldrig alltså vad hände? Och så kom jag dit och ödmjukheten, för jag minns efterhand, jag var ju med min kusin. Och jag bara, ey bro, vi var med Sherry precis. Det är som jag känt denna kvinna hela mitt liv. Men jag ska vara ärlig, alltså så här, det är inte, alltså för det folk säger så här, ja men det är inte jättelätt att vara samma när du går igenom så här stora förändringar, förstår du? Men en sak som har verkligen gjort så att jag kan hålla fötterna på jorden, det är att jag än idag är vän med mina barndomsvänner, förstår du? Det där är big faktiskt. Och det här, alltså, det var faktiskt en skitstor A&R i USA, alltså som jobbade bakom 50 Cents projekt och grejer. Det var han, så jag frågade han, jag bara, vad är det? För det ett tag där under 2018, det var också många i USA som hoppades på att jag skulle satsa internationellt. Och det fanns en hel gäng människor bakom kulisserna, var det extremt mycket som hände. Och då var jag med en person som jag jobbade med som också så här, väldigt högt uppsatt, jag har väldigt mycket respekt för. Jag frågade han, jag bara, vad är det som gör så att vissa artister kan hålla sig och bli stora och allting, men de blir inte fakta, förstår, de går inte igenom mentala problem, de fastnar inte i beroende. Man hör mycket med artister, vad som händer dem, förstår du? Och när jag tittar på folk som till exempel Beyoncé, Rihanna, Drake, vad är det som gör så att de alltid håller samma, till och med deras image utåt? Och man säger, vet du vad, det är att de håller sig till sina day ones. Det är de enda människorna som kommer, namn också. Förstår du? Och det är sant, kolla Drake, hela hans klick består av hans barndomsvänner. Beyoncé, hela hennes team består av hennes kusiner och mostrar och fastrar och jag vet inte vad. Förstår Rihanna, hennes bästis, den där Melissa, hon är katten i ena sidan. Förstår du? Och det är också det du har adopterat, det du har gjort. Förstår du? Så jag är såhär, okej. Det är därför, alltså, mina tjejer, de är orten. Alltså de är gatan, förstår du? Och jag är från Rinkeby, bro. Alltså när jag var unga folk kallade oss för männen. Så det är inte så alla tjejer. Men jag håller fast vid dem så hårt. För att det är de enda människorna som på riktigt kommer ge mig, alltså, något som är på riktigt. Ta ner det också ibland. Det behövs. Och det är ändå nice, du vet, ibland var så här, jag har precis gjort en turné i Kina, jag kom hem, jag är helt trött, men jag softar med dig i porten och chillar och äter pipa så det är nice att kunna ha dualiteter. Fattar ni? Jag har varit på Europa-tour, fattar du, spelat en låt med Storms, men alla grabbar, vad händer? Ska vi köra pipa? Fattar du? Det behövs. Jag och Red Bull, vi har haft jättebra, vet du, jag har sett och jobbat mycket. Och det som har varit nice för min del, det är att jag var ju helt independent, okay? Alltså bro, alla våra pengar till de här resorna, allting gick ut ur min egen ficka, förstår du? Men det som har varit nice i Red Bull, de har bara, alltså varje gång jag har behövt typ såhär corporate help, de har kunnat ställa upp och hjälpa mig. Och jag tycker bara det är så fett allt de gör. Faktiskt, nästa nivå med alla sportgrejer. Det är en väldigt stark så här, kulturplattform. Och det är inte många brands som vågar gå så långt. Faktiskt. Så nu när jag tänker efter det, mycket de gör för kulturen på... Alltså, mycket, och i världen också, du vet. De har så här Formula 1. De har producentkurser, alltså som är så här toppklass. Seriöst? Ja, alltså det är så mycket. Fan, Red Bull Soundclash, alltså det är bara jättemycket. Och jag har haft tur, de har backat mig. Då kom vi in på det ämnet. Red Bull hade en festival i LA. Yes. Jag vill höra den storyn. Så vet du, det förut så fanns, jag vet inte om det finns kvar, men förut så fanns det en grej som heter Red Bull Sound Select. Okay. Där de liksom väljer att jobba med två artister från olika länder som, vet du, de ska backa och hjälpa oss och de vill supporta liksom. Och då var jag liksom, alltså jag
vad det känns som och vad jag hörde, det var att de hade mig ganska högt upp på sin lista. Så varje gång de hade någon så här festival i USA som heter Red Bull Music Festival och Jhené Aiko, innan jag började musik, det var literally en av mina Jhené Aiko. Jhené Aiko, tror jag. Jhené Aiko. Den här bruden, hon har knullat mig. Jag säger Jhené Aiko. Jag kan henne allt. Men vet du, hon var en av mina favoritartister. Och du vet, när de hör av sig och säger du ska få öppna för henne i hennes hemstad. Det är en sak, förstår du? Det är en sak. Det är plural, det är saker. Och det här är första gången jag ska till USA. Det sjuka är, tänk dig, du kommer till LA, det här är första gången du är där, du står mitt i Hollywood. Är det första gången du är i LA? Första gången jag är i USA, nej förlåt, jag hade varit i Miami en gång innan, några år innan, det hade jag glömt bort. Men det var inte med musik. Det var inte musik, det var mer vi bodde fattigt i ett hostel och grejer, så det var inte samma sak. Nu, du vet, vi har en driver, vi bor på The W, alltså jag är redan fascinerad, det är som att hoppa in i en film. It's a good life. Så nu, jag kommer till Hollywood, vad ser jag? Alltså såna här stora billboards, de här två, det som de lägger filmreklamer på överallt, alla highways, jag ser bara mitt ansikte, Sherry. What the fuck? Jag tänker, mannen, hur har ni så här mycket pengar att lägga pengar på fucking bilder? En somalisk kvinna från Sverige, Rinkeby, bro. Från Rinkeby. Jag fattade inte, alltså det där var min första utomlands, alltså inom musik, du vet, experience. Sen direkt efter så... Nej, jag hade precis kommit från en turné i Kina i 3 veckor. Så åkte vi direkt till LA. Turnerade du i Kina? Jätterandom också, ja. Vad händer? Alltså är det bara... Vad händer? Wallah, det är mycket, bro, vad ska jag säga? Alltså det är så stort. Men det jag skulle säga var att se sig själv på så här stora billboards som du vet, man ser på TV när så här, de gör reklam. Och jag ska öppna för en av mina favoritartister i hennes hemstad. Det var, alltså jag tror det satte igång en grej i min hjärna, förstår du? Typ så här, jag kanske kan ta det. Och det här var innan 163. Det här var innan 163. Jhené. Det här är innan 163. Det här är innan hela den där viralruschen. Så vet du, jag tror bara Aldrig igen hade hunnit släppas. Bara. Eller typ det albumet. Så andra gången då, efter 163, då blev det en helt ny rush där jag åkte typ på en så här liten miniturné i USA. Det var sjukt, för jag åkte till, vi kallade det miniturné, men det var fucking ingen miniturné. Jag blir knullad varje gång. Miniturné i USA, en i Kina, en i Europa. Nej, men det var, och det är svenska låtar, det är det. Svenska låtar, men bror, alltså tro mig, en av de finaste grejerna jag har varit med om, det var när kan publiken texten? Nej, men det var det jag skulle berätta. Första gången jag gjorde en headline show som var min så här, sålda biljetter, du ska till Sherrys konsert, och det inte var någon festival, det var i London. Det var fullsatt, vi sålde slut, men det var ändå ett litet ställe, det tog typ 800 pers, okej? När jag kör när jag kör 163 och ZE kommer och du hör britter skrika Sherry hotata. Det är alltså, men för mig det var det så hela världen, alltså det var hela världen och de skrek från sina lungor, du vet. Och jag var så här, det var så sjukt också för att jag var, alltså nu jag hoppar mellan historier för det är så mycket. Jag älskar det här, bara fortsätt. När den Londonresan, alltså när jag skulle göra min headline show, den var också sjuk för att jag fick göra Tim Westwood, jag gjorde BBC On Extra, vi gjorde massa såna här radio, alla stora radiostationer. Så från ingenstans, vi får ett mail samma morgon vi kommer fram av Goldlinks manager och bara hej, Goldlink ska köra dagen innan min spelning i en stor arena där borta. Han vill att Sherry ska komma och vara gäst på hennes spelning. Och jag älskar Goldlinks musik då. Han är djur. När jag kom upp på scen och jag hör folk sjunga med 163 på hans spelning. Det där var chock. Jag svär du djur. Så alltså jag vet inte, men det enda jag kan säga, alla de här, alltså när du går igenom såna där typer av situationer och upplevelser, jag tror det som är bra är att det ger en rätt typ av självförtroende och palla fortsätta, förstår du? Till och med det finns tider då inte allt går lika bra, fattar du? 100%. Men då man kan alltid luta tillbaka på att jag har sjungit framför flera tusen människor på ett språk de inte fattar. Och jag har ändå fått dem att känna något. Så vad som än händer, jag kommer alltid ha med det. Sherry, vi behöver en dokumentär alltså. Jag svär på Gud alltså. Vi behöver det här alltså. Den där nicken, det ser ut som att den är på G.
Oh shit! Faktiskt inte, men det jag har börjat, jag har köpt en handicam, jag försöker spela in. Snälla, vi behöver, alltså för att som igen, ännu en gång som lyssnare, svensk lyssnare som jag älskar rappen, hiphop och R&B och att vara svensk lyssnare och bara höra en svensk artist, turné i LA, Billboard i Hollywood, alltså turnera i Kina. Alltså kom igen, alltså hörni, walla det är big. Jag får gåshud, walla. Det är big. Och hur har inte någon gjort en fucking dokumentär om det här än? Hur? Ja, men alltså det har varit, det är också det när du gör saker independent, det som är problemet är att du har inte ett riktigt team bakom dig som kan, det är inte alltid det finns pengar, alltså allt vi gjorde var på riktigt, vi körde med det lilla vi hade, fattar du? Exakt. Det är som det här nu. Kolla, mitt stativ är en mikrovågsugn. Förstår du? Till och med när jag åker ut på Europa-turné med Stormzy, jag måste ändå lägga ut pengarna för min turnébus. Du vet, det är mycket, alltså så allt kostar i den här världen också. Och i och med att vi är independent, vi har varit tvungna att göra saker på en gräsrotsnivå. Förstår du? Där man håller det lite, man måste... fattar du? Så jag har inte kunnat göra de stora grejerna på. Det är därför också många i Sverige inte vet kanske att jag har gjort Fader, att jag har gjort Genius. Förstår, många hänger inte riktigt med om att utanför Sverige att jag på riktigt har en lyssnarskara. Jag kan säkert uppträda i vilken storstad som helst. Och jag tror det, jag ser Twitter också. Ja, du ser. Det är engelska. Från konstiga ställen, såhär Missouri. Eller Mozambique. Fattar du? Det är Cherry is the best och Cherry is this och this. Och då, man är mer än svenska ibland. Och jag bara, mannen, du har värsta fanbaserna. They fuck with you hard alltså. Det är fett nice. Alltså, och sen också grejen är, jag tror för min egen skull, jag har varit tvungen att lära mig att skilja på mina fans från, alltså mina internationella fans och mina svenska fans. För jag tror att de olika fansen gillar mig av olika anledningar. Förstår du? Seriöst? Det här är en grej jag har kommit fram till. Grejen är så här. I Sverige, många förstår sig på hiphop och urban. Men om vi ska vara ärliga då, jag är lite äldre. Jag är 91, förstår du? Så men genren R&B, många kan hitsen. Men jag tror inte de förstår genren så som många förstår hiphop. De kan trap, vad som är drill, vad som är... Subgenrerna förstår och allting. Du? Men när det gäller R&B och alltså så här, kunskapen kring det är inte många i Sverige som förstår den. Nej, men jag är en av dem. Jag ska vara ärlig. Alltså, men du kan mycket R&B-låtar, det finns låtar du gillar. Alla har sina mån, men jag tror inte det är en genre som många, speciellt unga människor i Sverige, lär sig sådär mycket om. För att den var större lite tidigare, förstår du? Så i Sverige så tror jag att många av mina fans, för att de förstår vad jag pratar om, de gillar att jag har kunnat prata om så här, samhällsfrågor utan att det blir politiskt. De gillar att de fattar att jag är tjej från orten, från Rinkeby som är Somalia. Alltså att jag representerar de som aldrig blir representerade. Så jag tror många i Sverige får kärlek för mig, för mina texter och för det jag representerar. I USA, det är strictly music, röst, förstår du? Det är bara musiken, det är dina melodier. De fattar, liksom, för dem det är så här. Det här, alltså om man ska grejer jag har fått höra av vissa av mina favorita låtskrivare och producenter och artister, det är att så här, alltså de tycker den håller hög nivå om man kollar i helhet. Och det betyder fett mycket för mig, för jag vet att jag har lagt ner mina mer än 10 000 timmar på min craft när det gäller R&B. Förstår du? Jag lyssnar knappt på annan musik. Alltså så här, jag lyssnar typ inte på mycket som släpptes innan 2005. Det mesta jag lyssnar på kommer från 60-talet. Förstår du? Så här, jag lyssnar mycket på Motown. Alltså, min favoritartist är Marvin Gaye, Mariah Carey. Alltså förstår du? Så jag kommer från en helt annan era. Men det är en era som USA, Kanada, de fattar. Så när jag åker dit, för dem det är strictly music. Och de har inte en språket att falla tillbaka på. De förstår inte ens texterna. Fattar du? Det. Så det måste då vara musiken. De tycker att musiken håller en viss kvalitet där. Alltså förstår du? Där på ett sätt det är mig. Och det är också nice, för då får jag
båda, alltså jag får bekräftelse på 2 helt olika sätt. Jag får bekräftelse för den personen jag är hemma och det jag står för. Men jag får också bekräftelse för att den musiken jag gör, även om den inte för alla, att den håller en kvalitet, förstår du? Så det är nice. Och då kommer vi in på det här, det är en fråga jag vill ställa länge. Det är, hur känns det att vara en av de största ansiktena för alltså somaliska liksom representationen, diasporan för över hela världen? Det känns mäktigt. Det är faktiskt ganska sjukt för att jag vet att Somalier, vi är ett konservativt folk. Men det är konstigt hur mycket äldre somalier som accepterar mig och som gillar min musik och som, du vet så här. Varför skulle det vara konstigt? För att vi är väldigt konservativt folk, du vet. De är inte för västerländsk musik på det sättet. Men på något sätt så har jag ändå så här. Jag tycker inte, alltså jag får så mycket support. Och ska jag vara helt ärlig, om inte det var för den somaliska diasporan, 163 hade aldrig gått viralt. Det var det var folk från England, somalier från England och Kanada som fick den att gå viralt. De rappar sina egna big. Ja, alltså man kan ju se på Instagram vilka länder man har följare ifrån. Somalia är också där, alltså den har några procent. Jag ser på din lives ibland de skriver, can you speak Somali? De finns där, speciellt mycket somalier från Kenya, mycket somalier från Somalia såklart och Somaliland. Och alltså hade inte jag haft dem, min grej hade inte funkat. För det är somalierna som oftast får det gå viralt på Instagram och Twitter. Och sen det når ut till andra, alltså genom dem, förstår du? Så jag tycker ändå så här, alltså det är typ det är det bästa verktyget jag har haft och den bästa supporten jag har haft. Faktiskt. För det är en otrolig support, det är en starkt vapen också. Förstår du? När det är worst, alltså när du har mouth to mouth, eller vad heter det? Jag vet vad du menar, men jag vet inte vad det heter. Word to mouth. Nej, omöjligt att det är så enkelt. Word of mouth. Word of mouth. Okay. Men alltså att det går igenom att folk säger till varandra, gå lyssna på den här tjejen. För jag hade inte lagt pengar på promotion. Jag kan inte sånt. Det är bara att folk har sagt till varandra. Och ofta så har det varit somalier som har pushat det mest på de här kanalerna. Sjukt faktiskt. Så alltså, jag är såklart evigt tacksam. Det är helt sjukt nu. Vi har gått internationellt. Men någonting jag har tänkt på, speciellt från början. Kanske inte lika mycket nu. För att nu, alltså Sherry är Sherry. You don't fuck with Sherry. Alltså om inte, fattar du? Hon är djur. Men från början att vara en svart kvinna i en vit, mansdominerad bransch. Kunde du känna ibland, det är så här, de bara skiter i mig. Eller jag underskattar. Och speciellt independent också. Alltså vet du, grejen är så här. När jag gjorde mitt första album, jag jobbade på den typ i 2 år. 2,5 år. Så det gick... Vänta, förlåt. Jobbade på ditt första album i 2 år. I 2 år. Men på nu saker går för snabbt. Förut det var standard att lägga 2 år på ett album. 1,5 år. För låtarna levde mycket längre. Tänk dig back in the day. Från min era, om du släppte ett album, den spelades i några år. 3 år, det var förstår du? Det är som nu, det går så här snabbt. Så jag jobbade på den i 2 år. Och det fanns mycket folk i bakgrunden, i branschen, du vet. Alltså såhär A&Rs, olika producenter, andra artister som hade hört mycket av mina demos, gick runt till vänner och de spelade för vänner. Så vet du vad är det mer mannen? Så vet du, och de spelade det för vänner. Och med det jag märkte tidigt var, jag tror jag hade turen att jag gjorde en genre som ingen hade gjort på ett tag i Sverige. Det hade gått mer än 10 år sedan Fria hade släppt. Förstår du? Och så vet du jag tror folk längtade efter, för det är våra största stjärnor i världen, det är ändå Beyoncé, Rihanna, alltså R&B-artister, fattar du? Men vi hade ingen, alltså någon som gjorde den typen av genre i Sverige. Så det var eftertraktat, men också faktumet att jag var independent gjorde så att jag inte behövde bry mig om allt det där. Förstår du? För jag satt inte under en label med gubbar som ska lyssna på musik och säga det här är en hit, det här är inte en hit. Det fanns inget sånt, utan vi gjorde bara vår egen grej. Och så hela vår PR-grej har ju varit bara släpp och låta folk föra bra musik. Och sen när artister kommer och man får connection, träffas och de gillar, bara håll den connectionen och visa dig själv och vem du är och vad du står för, och de kommer digga dig och de kommer vilja hjälpa till. Alltså det är bara exakt. Till och med, kolla, när 163 gick viralt på Twitter,
Det var på Twitter den gick viral. Det var där det började. Och då det var någon DJ från London. DJ Smooth, shoutout till DJ Smooth, min fucking bror. I alla fall, han såg att det gick viralt. Och han är bara en vanlig DJ som spelar på BBC ibland. Han bara, snälla kan du skicka radio edit på låten, vi spelar den på min kanal. Jag bara, okay. Så det hade kunnat sluta där. Men vad gör jag istället? Jag säger till min manager, ta den här kontakten, mejla han. Vad gör han? Han fixar Tim Westwood, BBC och extra, min spelning, allting. Så mycket av det här har bara gått så här. Bara tänka också, förstår du? Vi var i London, vi går mitt på gatan. Jag träffar på ett fan, okej? En tjej, en somalisk tjej med sjal. Alltså hon har sjal, allting. Hon ser ut som en riktig ortens tjej. Hon bara, nej men jag jobbar med Link Up TV, bla bla bla, en sån här grej. Idag, hon har en av de så här, främsta A&R'sen i England på Columbia Records. Och det är en av mina bästa vänner. Vi träffar på varandra mitt i stan. Hon bara, yo Sherry fam, I love your music. Jag bara, kom, häng med oss. Naturligt. Och jag lät henne hänga med oss hela dagen. Nu, du vet det, hon som sätter connections till mig och hjälper mig med jobb där borta. Gjorde så att jag lärde känna western. Alltså förstår vad jag menar? Så mycket av det här händer naturligt. Så jag har aldrig riktigt behövt att bry mig om att slåss och det är med independent folk. hela jävla vägen. Ja, så men det betyder inte att den grejen inte finns. Att det inte är svårare för svarta kvinnor. För än idag, du vet, alltså, jag kan åka till London och där de kan tro att jag är Sveriges största, rikaste artister, men medans här jag kanske fortfarande är tjejen som bara representerar förorten. Fattar du? Det där är sjukt. Men så det är klart, alltså, så här, jag tror mycket av det jag har gjort också blir lite, det är inte så visat på det sättet på grund av att de tar inte sig tiden att lära sig saker om rasifierade artister. Jag tror media vet allt om Håkan Hellström, men de vet ingenting om Yasin till exempel. 100%. Förstår du? Och idag han är större än Håkan Hellström. 100% större än Håkan Hellström. Jag skiter i. Det är bara så det är. Och såna grejer märker man hela tiden. Typ, jag minns i början av min karriär typ så här, när jag skulle gå på typ röda mattan på någon gala någonstans. Och jag var ju på samma management som Silvana Imam till exempel. Så ibland var manager, han kunde sätta ihop oss för att vi ska gå röda mattan tillsammans. Så jag går bredvid henne, jag är ny i det här, förstår jag är bara helt så här timid. Jag går, så de här journalisterna och fotografen, de sitter, gå bort. Vi ska bara ha henne, förstår du? Så man hade ändå de där ruscharna som man gjorde, eller när de inte ville släppa in en, eller de satt där längst bak och de andra. Så man gick igenom allt det där förut. Nu med åren, of course, det har blivit bättre. Men det är svårare, alltså om du är svart eller om du är blatte. Det är ännu svårare om du är svart, och det är verkligen mycket som du är svart tjej. Ja, alltså man märker alltid liksom i detaljerna. Men det finns alltid någonting. Exakt. Shit. Och tillbaka, vi har redan pratat lite om detta, men någonting jag tycker är riktigt fascinerande egentligen. Det är den här alltså World Tour i Europa. Hur gick det till? Alltså, min första Europaturné jag gjorde, det var med Stormzy och Lethal Bizzle. Det var första gången jag körde utanför Skandinavien, tror jag. Och sen gjorde jag en Kina-turné. Jag vet inte hur det hände. Men det var jättekonstigt. Men det var så sjukt för att vi gick ut i media och sa Sherry ska på miniturné. Så ser man, hon ska göra 3 veckors turné i Kina. Sen ska hon göra i LA i New York. Och sen det var någon annat ställe också, vi säger typ i Paris eller någonting. Alltså, och sen någon skrev, hur fuck är det här mini? Det var så väl, alltså. Men just Kina, det där jag förstår inte. Jag fattar inte heller. Jag har till Sydkorea också, det var nice. Hur var publiken? Det var, alltså, men vissa städer, det var liksom en bokare då som hade bokat oss och vi skulle liksom genom från söder till norr. Alltså jag tror det var från Shanghai hela vägen till Hongkong. Och alltså det var ju barer, alltså så här, klubbar typ. Vissa ställen var packat, det kom jättemycket svenska studenter. Men jag åkte med Erik Lundin och Arif från Norge första gången. Så då var vi där i 3 veckor, men sen jag åkte tillbaka 1 år efter och körde i Beijing också. Så jag har varit i Asien några gånger och uppträtt. Shit alltså. Någonting jag tycker är riktigt fett som jag vill snacka. Du är bra på det här med podcast. Seriöst? Ja, jag svär, tack så mycket. Jag uppskattar det.
Någonting det finns inget jag hade velat snacka om. Alltså om just det här ämnet än du. Du har ju 2 hela album. Lite om kärlek. Så vi har Sherihan och vi har Aruello. Ser man Aruello? Aruello. Som är mycket kärlekscentrerade. Ja, det är mycket relationer och känslor. Exakt. Och då jag tänker, för jag har ställt denna, jag tror till Amr också. Har du någonsin känt så här? Jag har träffat rätt person, men det är fel tillfälle. Jag undrar om jag gjort en låt om det där. Gjort en låt? Ja, det finns en låt på Aruello som heter Förlåtelse. Den har jag faktiskt producerat själv också. Oj! Det är nog en låt som handlar om det. Faktiskt. Så du tror det finns sån här? Jag träffar, det här är rätt person. Det här är min person, jag diggar det, men det är fel tillfälle. Varför kan du inte göra det till rätt tillfälle då? Alltså till exempel i mitt fall, alltså jag vet inte om jag ska prata om så här privata grejer. Men nej, i alla fall. Nej, det är inte ens värsta grejen. Men alltså jag var ju tillsammans med någon i mer än 5 år. Och alltså så här, då jag tyckte det var min person, men jag jobbade extremt mycket. Alltså, jag tror inte det kan vara nice för en person när man har en flickvän. Också som man, du vet. Så när du vet att din flickvän kommer vara borta mer än halva året. Och när hon väl är här måste hon vara i studion sena nätter och spela in musik. Förstår du? Så det var mer karriären som kom iväg. Fattar du? Men det hade kunnat vara vad som helst. Eller helt tvärt emot. Fattar du? Såklart, jag tror det finns liksom... Alltså, situationer där du vet att det här är personen du borde vara med. Ni har en jättebra relation eller alltså sådär. Men det går inte för att du har saker som du måste göra för din egen skull. Så var det för mig i alla fall. Och alltså grejen är, men i mitt fall, jag har liksom inte råd att bara släppa allt nu. Jag är 29, jag har redan lagt 7 år på det här. Och du vet, byggt någonting som det här är en stor stabilt, del av det förstår du? Och så här, inte bara att det är min trygghet, men det är hela min familjs trygghet också. Så tyvärr, jag kan inte låta någonting komma in. Alltså, eller jag kan inte låta någonting komma före det här just nu. För att jag har liksom saker jag måste göra. Men kanske någon dag. Och nu är vi ändå inne på det här med att de 2 första albumen var mycket mer heartbreak och mycket mer kärlekscentrerat. För att och jag trodde innan du kom ut med OG Mixtape, jag tänkte okej, men nästa platta kommer vara samma sak. Alltså fattar du? Sen kommer OG Mixtape och det är mycket mer upbeat, mycket mer, vad hände däremellan? Alltså jag tror alla mina album har verkligen representerat den tiden jag är just då. Mitt första album, den var jättekänslig, men den var mest sorglig. Alltså jag var mest sorgsen. Typ när du lyssnar på låt som 1000 stjärnor och låta bli, det är någon som har ångest och sjunger de där grejerna, förstår du? Det är ångest. Men så Aruello, jag visste att min starkaste grej jag har, det är att jag liksom kan få folk att känna något genom min musik, visst? Så jag bara Definitivt, brorsan. Så jag var såhär, jag måste göra ett album som känns lika mycket, men som ska kännas bra. Det är därför, om du lyssnar på Aruello, typ låtar som Sagoblott, Det slår mig ibland, vad som helst. Det är någon som håller på att bli kär, det är någon som är glad, det är någon som har kommit. Det slår mig ibland handlar om att komma ut ur depression, förstår du? Och att må bättre. Du hör till och med i ljudbilden, det är mycket gladare ackord. Eller, du fattar vad jag menar? Sagoblott också. Ja. Exakt. Men med OG Mixtapet, jag hade liksom, jag tror det var en tid också, jag hade gått igenom ganska mycket i mitt personliga liv. Du vet, så här, hade lärt mig de fula delarna av den här branschen, hade blivit sviken av människor, alltså, du vet, jag gick igenom mycket saker där det kom mycket realization och så här, insåg att, för jag hade ju gjort hela 163-runnen och det är också skevt, du vet, för ens egen gärna att vara ute, du vet, göra så här Vogue, du kör Fade Fort med Billie Eilish, du gör värsta grejerna hit och dit. Sen du kommer hem till Sverige och det är samma frågor. Vad tycker du om dödsskjutningar? Nej. Alltså förstår du? Så jag var lite irriterad. Därför OG, du vet, jag snackar med orten Gary. Vi är vana vid att bli underskattade och bli, du vet, underminerade. Men det är därför den är kaxigare. Det är därför det finns något som Back to Back och familjen och speciellt OG, den låten förklarar
vilket sinnesstånd jag var i just då. För det var så här, alltså fuck er alla om ni är emot mig. Jag är en kvinna som är stark och jag kommer klara mig vad som än händer. Typ så, fattar du? Så jag skulle inte säga att jag var arg, jag var mer bara, jag ska visa. Förstår? Och det hela det mixtapen också, det året jag hade ingen manager längre. Så jag var literally ett eget team. Jag hade mina vänner, min stylist fick typ såhär, min gamla stylist fick typ ställa in som assistent, min makeup-artist fick ställa in som assistent. Hela mixtapet, jag spelade in den själv, jag mixade mina vocals själv. Satte alla videos, ringde alla regissörer, betalade allt själv. Alltså jag gjorde hela Arawello, allt som skulle hända runt Cherry, Mami släppet, Mada släppet, hela mixtapet, allt det där. Jag hade ingenting. Fattar du? Så jag behövde det året för att bevisa för mig själv vad som än händer. I got this, förstår du? Och en annan grej, som ett mål jag hade, det var att jag ville göra en riktigt solid turné i Sverige som blir bra bemött, fattar du? Så, och det gjorde jag, och vi gjorde 3 turnéer som gick skitbra. Så det var bra. 2019, precis innan jag hade gått igenom så här jättemycket dåliga grejer, så jag var så här, istället för att lägga mig, jag ska visa att jag klarar mig, förstå vad som händer. Så det var därför mixtapet lät så där, skulle jag säga. Det här nya albumet jag har gjort, den har en ny fas. Okej. Så det är det jag ville komma in nu på efter. Så nästa projekt, det är en ny fas, det är en ny Cherry. Det här blir intressant. Så jag skulle säga det, om Sherihan var deprimerad, säger vi. Arawello är någon som vill bli gladare. Och sen blev du glad på OG Blev glad, men också fick en slap och kom tillbaka till världen. Så OG Mixtape var mitt sätt att visa för mig själv att jag är stark och klarar av det jag behöver. Exakt. Så det här albumet, det är när du bara fattar att allt det här som har hänt i livet. Och ibland det är upp, ibland det är ner, ibland det är mitten. Men du vet, allt är allt och allt är ingenting. Förstår du? Så det här är mer av jag skulle säga, en slutdefinition av allt som har hänt. Och vad jag har lärt mig ifrån att ha gått igenom alla de här delarna. Men jag kan definitivt säga att det finns lika mycket hype som det finns sorg. Ja, alltså, det var det jag ville också fråga. För att hur, inshallah, du mår bra resten av ditt liv. Men jag vill också ha lite deprimerad Cherry, fattar du? Så hon kan släppa, du vet, de här låtarna. Fattar du? Så det var det, jag hoppas det albumet kan bjuda på båda två. Ja, det finns båda två, verkligen. För att du sa det själv, jag kan inte komma på en artist i Sverige som kan tala mest om en känslor som dig faktiskt. Ja, det är när man har sina starka sidor. Jag tycker man ska försöka spela på dem så mycket man kan. Men som artist också, jag vill alltid utvecklas. Du vet, jag fattar ju också själv, typ när vi gjorde mitt första album, alltså vi hade ingenting. Jag, Amer och Leslie, ibland det var den här, okej, vi har en 100 kvar. Jag vet, ska vi köpa cigg? Ja, ska vi köpa cigg eller ska vi köpa cheeseburgare? Ja. Och Amer sa till mig, han bara, alltså jag jobbade på biografen, jag samlade pengar, jag gick dit. Han betalade hyran, han var dit. Det är därför jag skiter i Amer, han har mitt hjärta för life. Alltså I got him for life, vad som än händer. För att den där killen, han var på SF-bion och torkade bajs från väggarna för att kunna betala hyran så att jag kunde få göra mitt album. Så hur mycket han är leka ball, jag kommer aldrig kunna leka ball tillbaka, förstår du? Shoutout Amer. Men vet du det, så det är också så här, man måste också fatta själv, jag ska inte leka som att jag inte gjort en klassresa, förstår du? Jag kom verkligen från ingenting, alltså jag hade ingenting när jag började göra musik. Men nu, du vet så här, nu sist när vi skulle göra det här albumet, du vet, att jag ändå kan hyra en hel mansion, ta med mig alla vännerna, Leslie, Amer, alla följer med. Det är man måste också fatta att liksom, ditt liv ser inte likadant ut, men du ska också få folk att relatera till den utvecklingen och hitta saker som är... Jag kan inte prata bara om materiella saker även om jag har mer idag, förstår du? Jag måste hur du kanske fick den här materiella. Exakt, men jag måste också få folket som fick mig att komma hit och fortfarande relatera till mig. Och därför så tycker jag alltid att det är najsare att sjunga genom känslor än... Det, fattar du? Ja, 100%. För känslor är någonting som alla kan och alla har. Och någonting jättebig. Alltså som du har nämnt det nu några gånger, The Fader-intervjun
Och sen Genius, du är den första svenska artisten på Genius. Jag tror jag är den andra artisten. Vem är första? J Balvin och jag är de enda som har gjort på ett annat språk än engelska. God damn. Du är inte bara första svenska utan den andra från ett annat språk. Och det där, jag minns för att jag tyckte det där var riktigt fett, du vet, att gå in. Speciellt Genius på den tiden, du vet. Det är sjukt. Och så ser man mannen Sherry 163, vad? 163 är ljud, walla. Fattar du? Varje gång typ man har slutat lyssna på 163, sen kommer någonting om 163, ljud är på Genius. Sen med Kelani remix, jag bara, det här låter mashallah. Jag vet inte hur det blev så där mycket. Men jag är ändå tacksam. Alltså att en låt kan skapa. Och vet du vad som är fett också? Det är att jag har ändå gått in i andra genrer också. Jag har poplåtar ute. Jag har hör du mig Bay-remixen när du rappade där också? Den där är ju... Jag ska inte säga någonting om den låten. Nej, okej. Vi kattar den. Vad fan var det vi pratade om? Fader, Genius. Ja, just det. Men vet du, alltså det är nice. Vet du vad det är? Jag älskar att göra intervjuer med internationella medier. Du får mycket mer uppskattning. Ja, jag svär. Men jag kan höra 100%. Gå och kolla på alla rubriker de har gjort på mig från så här, Svenska Dagsbladet. Här kommer ännu ett album från Sherry. När Vogue gjorde min artikel, vet du vad de skrev? Sherry is a Somali-Swedish queen and a god. Nej, inte god, staffar. Goddess tror jag att det stod, men det var inte goddess. Det var, Sherry is a Swedish Somali queen with style and substance. Så skrev de. Vet du vad Svenska Dagsbladet skrev för rubrik om mig? Vad fan var? Jag hade bara sagt i intervjun typ såhär, alltså nej men förut när jag var ung, du vet jag, då måste varför var du blyg? Varför vill du inte göra musik? Jag säger, jag var min egen största mobbare. Då skriver det så rubrik, jag är min egen största mobbare. Det är så typiskt också. Bra, de backar mig. Vad kommer rubriken vara på den här? Sherry är sin största egna mobbare. Faktiskt, du är jätteduktig också. Men med internationella medier, för det finns en annan typ av respekt. Och för att de fattar min genre. Ingen i Sverige, alltså de stora medierna snackar om det, de förstår inte. Alltså, typ när jag släppte Det slår mig ibland, till exempel. För mig, det där är typ vad ska jag säga, en fusion av R&B och afrobeats. Det slår mig ibland, just det. Förstår du? De kallar det för neo soul. Jag svär, var det Gaffa eller någon? De bara, Sherry har släppt en neo soul-låt. I vilken värld låter Det slår mig ibland som Erykah Badu? Det slår mig ibland, men det är bara för det är säkert någon Kjell Nyström som sitter där bak och bara, men Sherry hon är grym. Samma sak i Sverige. Grammis och... Förstår du? Men det var också därför, för när, alltså, folk blev inte arga på mig, men när jag vann mitt Grammis för hiphop R&B, folk var ändå såhär, hon sjung, alltså det här är en tjej som gör ballader, förstår du? Det är fakt mot rapparna och jag håller med. Så var det året efter, jag sökte faktiskt till pop istället för... Vilket jag tycker ändå är mer rättvist, för det känns konstigt. Jag var ändå liksom uppe med Erik Lundin och det går inte, det är två helt olika genrer. Alltså det går inte. Och det säger mycket också om svenska musikbranschen egentligen. Förstår du? Så det finns liksom, jag vet att så här, när det gäller typ svenska finrummen, jag vet varför de gillar mig. För jag är bara tjejen som representerar orten och som inte säger för hetsiga saker. Så jag fyller en bra kvot. Vi kan, när vi behöver få in någon urban, då tar vi in Sherry för att hon platsar och hon sticker inte folk i ögonen. Jag fattar hela modden. Men det är därför när jag åker och sen jag träffar någon på BuzzFeed eller Highs Nobody, det är ett helt annat snack. De uppskattar det för artisten, för din musik. De fattar alla. Till exempel, jag tror inte en vanlig lyssnare fattar att Arauelo var på riktigt inspirerad av, inte 90-tals R&B. Folk gillar att säga, hon låter som Alia. Bro, nej. Det här är mer 2003-2005. Och du måste kunna veta vad R&B är för att fatta det, förstår du? Men det var ingen av recensionerna här som fattade. Det var så här, som påminner om, vad fan skrev de? Typ TLC eller Alia. Och det är inte... Det är helt... Förstår du? Så jag fattar, men ni fattar inte. Men jag accepterar det för... Kallas jävla med. Förstår du? Men det är kul att kunna ha något annat att luta sig på också. 100%. Shit, alltså, det här är inte ens fett. Alltså jag blir sur för det har jag märkt själv. Men nu när du också säger att det på riktigt så det upplevs, det är tråkigt.
Ja, det är lite synd, men det är också för att det finns verkligen, det finns inte ens så många bra alltså så här, media outlets för urban artister i Sverige. Alltså förstår du? Det är ingen plattform på det sättet. Det finns ingen plattform på det sättet. Det är nu de börjar dyka lite mer. Alltså. Förstår när jag åkte till London, jag var där 4 dagar. Jag gjorde typ, utan att övriga, 12 olika radiostationsintervjuer. Jag gjorde typ 2 sketcher, en podcast. Alltså det var bara... Och där du blir uppskattad för musiken. Förstår, det är inte, finns vad tycker du om skjutningen i Fattar du? Alltså Sverige, Norge och Finland, de älskar det enda de pratar om. Förstår, man pallar inte. Så det har kommit till en gräns. Jag tackar nej till de flesta intervjuerna. Förstår du? Det är ändå nice. Men alltså 100 likes också. Jag vill också vinna hederspris, grabbar. Jag fick inte 100 likes. Var det 100 likes? Det står så om man vinner hederspris. Just. Jag fick 100 likes. Jag läste den här. Jag bara... Det här hederspris är ändå fett. Just det. Det är fan sant. Det var en nice sommar. Elias har riktigt fattigt skratt. Skattat och klart. 100%. Ja, det var skattat och klart. Sjukt, visst? Ja. Så, nej, men det är nice. För jag vet i alla fall vad jag fyller för plats här hemma i Sverige. Och jag förstår att det inte är samma som i världen. Men det får också folk att undra varför jag inte bara byter till engelska. Och varför har vi inte mer engelsk Sherry? Jag vet att jag har släppt ju lite låtar på engelska, men grejen är, ska jag vara helt ärlig, jag tycker nej, ljug för. jag tycker bara, ska jag göra det på engelska, jag hade velat ta några år på mig. För grejen är alltså, det svenska, det är typ mitt första språk. Det är språket jag pratar mest. Det är, du har ändå grym engelska, jag har hört dig. Alltså det går, men det kommer alltid någonstans. Alltså jag tror man måste verkligen göra det till... Ditt uttryck måste vara genuint. Och du måste bo där, förstå deras... Du vill få in energin. Det tar mycket, förstår jag. Alltså jag är väldigt känslig och självkritisk med hur jag jobbar. Och halva min grej är mental tillstånd när jag gör musik, fattar du? Så jag vill inte göra engelsk musik bara för att låta som det jag växt upp till, förstår du? 100%. Det måste vara jag också. Du kommer också, det här är dina uttryck. Exakt, det här är vad jag har format. På svenska, jag vet exakt vad jag ska göra för att ta det dit. Med engelska, det kan lätt bli att man gör så som man har hört bara, fattar du? Så man måste vara försiktig om jag vill att det ska hålla samma tyngd. Det är därför jag väntar. Sant. Men det kanske händer i framtiden, vem vet? Innan vi avslutar avslutningsvis, jag har would you rather questions. Okej, de här har jag gjort med alla. De är väldigt kontroversiella. Så om det är någonting du tycker om, jag kan ta bort också. Okej? Lyssna, varje gång jag brukar också låta publiken komma in, flika in och berätta vad de hade valt. Så det blir fett, okej? Så första frågan är, Sherry, du har en båt, skulle du hellre... Du har 2 val. Valet är en båt med 10 drunknande barn. Du kan rädda dem. Eller så väljer du val nummer 2 och du får 150 miljoner kronor. Jag skulle rädda barnen, walla. Och jag ljuger inte ens när jag säger det. Jag tror det. Du kan rädda mer barn med... pengarna och rädda fler barn! Ja, men nej, tyvärr. Det är inte värt att låta... Men nej, jag ser dem. Och om jag kan rädda dem, jag räddar dem. Tyvärr. Någon annan kan ge 150 miljoner. Det finns jättemycket rika människor i världen. Om jag ser... Ska jag kolla på dem när de dör? Jag kan inte... Om jag tar med det här, jag får 150? Bro. Nej, barnen. Walla, och jag svär, alltså, hade inte varit så, jag hade sagt iskallt, kasta barnen, men jag svär dig. Nej, lyssna, jag vet du hade valt barnen, fattar du? Men här kommer denna är svår. Det här säger väldigt mycket om dig som människa, okej? Och lyssna, och du måste, alltså om inte du väljer samma sak som jag har valt, jag kommer säga Sherry, okej? Lyssna, det är 10 timmar. Okej, du ska sova i 10 timmar. Och du kan sova på 2 olika underlag. Den ena är 10 hästkukar. Okej? Eller 15 kilo kobajs och döda insekter. Kobajs? Fuck, väljer kobajs! Vänta, varför väljer du kobajs? Men vänta, okej, vi säger såhär. Hur ska kukarna ligga? Nej, de ligger som... Alltså, så.
Men det där är ingenting ju. Visst! Voilà. Sherry, du menar Men jag trodde du menade att de var uppe Nej, vad ska du ligga så? Nej. Nej, de ligger så här bror. Jag sa till er, organisk kudde. Plus bajs, det är det kan... Lukta. Kukarna, det är bara... Det är liksom... Mannen, äntligen. Hästkudden till kuddar man. Det är, jag har sagt det nu 3 gånger. Hästkukar är organisk kudde. Det är helt naturlig kudde. Bror, tänk dig. För att hästen... Nej, kolla, det är inte hästar som ligger där med sina 2 meter. Vet du, det är en avskärd kuk så den är mjuk. Yani, walla hade kunnat däcka som ett barn. Bull-Koran, vet du vad så fint? Duscha eller? Ha? Har du sett en häst duscha? Vadå, har du sett en häst duscha? Svara på min fråga, har du? Vad ska jag Nej, säga? de är smutsiga bror. Nej. Kobajset. Oh my god. Hör ni det här svartskallen här? Jävlar. Men alltså, vet du vad problemet här är? Ni underskattar lukten av kobajs. Har du kört förbi bönder? Jag kan inte andas då. Och du ska ligga i bajs? Med döda insekter! Istället för bara vanliga. Du kollar till höger, du har värsta 1000-fotingen. Den är så stor bror, du har precis det alla är ham och fattar du. Men vadå, de ligger bara så här. Alltså, Ja, så i rad. Men alltså, jag vet inte, jag fick en annan bild. Visst med en hästkuka? Hellre det. Brorsan, vi vann eller? Faktiskt. Okej, jag har då en djup. Okej. Would you rather? Okej. Hade du hellre fått 100 mil nu, i nutiden? Eller du går tillbaka till att du 10 år gammal med all kunskap som du har idag? All kunskap. Det är så va? Men alltså, men kolla, vet du hur jag resonerar då? Om du går tillbaka till 10 år och du har all den kunskapen, Sherry, kanske vissa saker bara blir inte av igen. Vadå? Om jag visste. Du vet tid, alltså om du... Med all den kunskapen jag har idag, tro mig jag tar det. Seriöst? Sjukt faktiskt. Jag hade tagit 100 mil, jag hade blinkat 2 gånger. Alla 100 mil Men alltså. du, grejen är också, du måste förstå, jag har varit en independent artist. Jag har liksom haft ett helt företag nu, man vet hur saker funkar, alltså, förstår du? Det är ändå jag vet vapen, att, det är värsta fattar vapen. du? Så jag hade nog tagit kunskaper istället. Faktiskt. It's a wrap. Tack så jättemycket Sherry för att du kom och gästade. Okej, det här är underbart.